to fuck with me. Y'all nigga wanna fuck with me. Nigga, fuck you. Yeah, man. Y'all niggas twisted. Oh, så bror. I don't give. Yo, it's the boy Ibrahim Ba. Kolla vilka jag har med mig här, mannen. Jag lyckades få med en tittare här. Är det bra? Min kusin. Niggas back. Jag kommer prata mer om han har sin egen YouTube-kanal. Vi håller på att jobba med just nu. Och sen har vi min kompis Chris med mig. Och så har vi Spaceship som är på väg in. Spaceman. Med anti-alkohol i handen. Kom och säg hej. Spaceman. That is you. Ska du vara med eller? Sätt dig bakom oss väl. Jag hoppas det syns. Okej. Så det får bli så här liksom. Så vi är ju ganska många här idag, okej? Grejen är, kommer du ihåg en av de roligaste videosarna vi gjorde? Kommer du ihåg den eller? Den som skrattar. Kom hit! Mannen, det är inte ens börjat. Man kommer vänta bara. Alla. Ni vet jag är snäll, eller hur? Men när det kommer till slå. Okej, som sagt. Hey, det är enkla regler. Alltså jag sätter på videon. Den som skrattar först får stryk av alla, okej? Ingen sån här. Bara så. Man ska vara straight face. Like. Så vi kommer sitta här och kolla noga vilka som håller på och vilka som inte. Är ni redo eller? I'm ready. Let's go. What the fuck? Du skrattar. Hey, yeah, boy. Take it easy. Det är vi två. Let's go. I don't give a fuck. Let's go. I don't care. Fuck your neck out, boy. Det är inte här. Ja. What witnesses there were. I don't care. What is it? Let's go. Det var inte. Alright, let's go. Alright. Du är snäll. Give me that. Alright, let's go, boy. Let's go. Okay. Let's go. Hey, jag kom närmare brorsan, kom närmare. Så, ni ser vad som händer här, mannen. Man får inte prata. Chris skrattar nu för om jag sätter på videon och vi hörde skratta i dina hållet. Okej, alla skrattar färdigt nu. Man får inte prata tills någon skrattar. Jag sätter det nu bara för alla är suger på att skratta nu. Vi hörde det. Jag har sett den här videon förut. Jag har sett han killen, han kommer säga Bring that over here, boy. Bart, your boy. Yo! Fuck y'all niggas! I swear to God, fuck y'all niggas! Fuck y'all niggas, man! Get me alone, man! Y'all niggas prepping, man! Shit! Den här flaskan kommer gå sönder i dömen. Shit, man! Oh shit!
Lyssna om jag hade inte hård. Det hade varit Lyssna, när ni ska slå honom, sätt dig kvar så kameran ser ut. Look at this nigga talking on the phone, bruh. What the fuck is this, man? Dimension to living that I'd never seen before. Ja, det. But they had Big Mike! Nej. Redo? Vi kör. Är du med? She liked to read a lot. Wasted a lot of time. The other problems that I would experience. Lyssna! Vad fuck är det nu? Jag kan inte fucking hålla mig, mannen! Jag kan inte fucking hålla mig! Hey, what the fuck is this? Okay, give me the hand! Shit! Jag går inte, jag kan inte fucking hålla mig! Du sätter mig! Do it, man! Do it, man! Do it! Do it! Du är min riktiga afrikansk slag alltså. I got you, man. I got you. What are you doing? You tripping? You tripping? You two niggas is dead, motherfucker. I'm gonna kill ya. Hey, jag ska inte börja. Jag ska inte börja. Ge mig. Give me this. Come here, man. Come here, man. Han skrattar först, man. Yeah, you are What the fuck? Båda gjorde det samtidigt. Ta av det där jävla kepsen. Ta av det jävla kepsen, man. Ta av det, mannen. You tripping, man. You tripping, man. Y'all nigga wanna fuck with me. Y'all nigga wanna fuck with me. Nigga, fuck you. Yeah, man. Y'all niggas tripping. Så bror! I don't give a fuck. Hey, this nigga. Ni måste ta honom också. Han gör det. Mannen. Hey, Nej, men det blir fara. Hey, släpp han. You tripping, man. Oh. Lyssna, man kan inte se honom när han skrattar. Han inte sitter här. Nej, sätt dig, jag ska kolla dig ibland. Och jag hör dig. Ja, så fort man hör man får titta. I, in fact, lived in a house just a couple miles down the road. So my boss always said, get over to Lake Sammamish. I went over and began interviewing people from there. It was the first time that some really clear details. Oh shit! Come in! Hey, this nigga, today, bring that ass here, boy! Bring that ass over here, boy! Ugly ass, nigga! Alright, men lyssna, mannen! Hey, lyssna! Alla ni tittare, ni vet, sa jag någonting här, lyssna? Nej! So you need to shut the fuck up and bring your back. Ni måste träffa rätt, man. När ni träffar med den att jag... Vänta lite, jag ska fixa kameran. Jag ska fixa kameran så alla syns. Jag fick värsta. Så. Bring your head. Oh shit. Oh. Shut the fuck up. Man, Okay. Kom igen, man. Oh. Meliwak. Meliwak. Hey, pause. Come. Meliwak. Yeah, nigga. Now I'm snoop full of guys. What's up? Vänta bara. Hey, Linda.
Bara så I love you. No homo, no homo, no homo. Bara så ni vet, ingen här blev tvingad till det här, okej? Det här, alltså, det var valfritt, eller hur? Det var valfritt. Så, let's get it. And I say, Ibrahim in the building, one pass in the building. Let's go. Är du klar? Är du klar, Tati? I'm ready. I'm ready. I'm ready. Jag vill ha juice, man. Jag vill ha dig alltså. Oh, shit. I'm too ready. What the fuck? Later on, Denise Nasby's mother called me, and I'm interviewing Love. Just to kolla. That night, I saw that her boyfriend came up pulling in her car, and I knew right then there was something wrong. And he said, "I can't find Denise." So I Oh shit. You don't have a boyfriend. what was the thought? How long did she You don't have a boyfriend. come with me? Bam. Bam. Same day, Denise Nasby disappeared. Han skrattade. Okej, skrik inte. Kör. Varsågod, kör. Yes, my nigga. Yes, my nigga, kör. I'm doing my thing, but what's good? To go to the car. Det blir cool mot mig, Då ska vi Jag ska vara gå. You. Woo! Nigga, you dead. You are dead. You are dead. Vänta, han här bak. Han har inte slagit. Just det, you, du slog. Jensen kan börja flyga iväg. Ja, bror, ni drog mig som fan. Go away. I was Let's go! frustrated. Du, jag sa att kolla. Han kollar inte. Jo, jag kollar. Made a deal with our publisher based on our reassurances that we're going to get to the upside. Hey, that's baby song, you know what I'm saying? Baby song. Yeah, man. That man kan inte missa det där. Okay, slow down. That's baby song, we gonna make song on your head. Oh my god. You never know. You fucked up. Oh, shit. Respect my name. Say no more. Hey, live it. Cheeseburgers in a Holiday Inn bar that there may be Yo, what's up, man? What's up, man? What's good, man? How you good? Gråter man. Han gråter. Vad händer, man? Det är bra. Oh shit, what the fuck is that? You wanna slap me? Alright, let's go. I was staying in Oh, a boy. three-bag motel. Oh boy. And I remember that That's not night it was good. snowing. Oh boy. Oh boy. The Shit. motel. Oh shit. Nigga, I love you. But I hate you. I love you, but I hate you. Come on, do it. I forget. We got nigga there. We got. Oh, I thought it was a great idea. We didn't know whether it would work. Well, you put my name in it. Bounce back. but I have an idea. Bro, man, chill out. You've got a degree in psychology. Oh, so you're shit. trained in psychology. Sätt dig på nu. Sluta skratta lite kvar. You certainly know what Hej. Är du säker du vill fortsätta? Can I get some water? Du måste komma in i kameran.
Det var det jag köpte. Yo! It's me, boy. TM, MT, 21 Savage. Nigga, bring your ass here, man. Bring him. Woo! Har du bett? Har du bett till Gud? I shut that in, nigga. Shut your ass down, I pray man. for Jesus. I pray for God. Slap your ass back to Africa. Behavior. Murder. Okay, well, what? Yes. That's the thing, you know what I'm saying? Oh! Oh! Nigga. Say no more. Okay, Juice var tvungen att göra en grej. Juice, vad är du, man? God damn, nigga. Always saying nigga. This is like your baby sister. She's gonna sleep in this, just like that. Hi, hi, hi! Nej, alltså, wait. Jag skrattade inte åt videon. Vad skrattar du åt? Att jag höll det så här sen du tog bort, fattar du? Wait, mannen, nobody care. Jag kollar, Nobody give a fuck. Hej, kör mannen, era Ja. fuckdogs man. Ja. Jävlar. Ja. Ey walla, du slog inte bra. Ni slog här och sånt man. Det är han, Hur kan du missa ett huvud bror? Skojar ni med mig mannen? Hur fan kan du missa det här mannen? Nej men Alltså, hur kan du missa ett huvud bror? Vem jag? Någon träffade mig på pannan. Då var jag här. Jag slog där så. Hey! Whee! You're finished. Hey! Game over. Game over. Rest in peace. Game over. Är det min eller bror? Nej. Nej, det är Nej, det är hennes. Ge henne. Hon som är i köket, tack. Byta hår då. Nej grabbar, lyssna. Huh? Var snälla Okej. Kom framför kameran bror. Så det får mer ont när de fjärs på. Hej, kör. Oh, Hulk! Hey, take it. Hey. Ingen snäll. Känn. Sit down, bro. Sit down. Are you good? Do you need ambulance? Do you need water? Food? I can buy it for you. If you want, man. You are my nigga. Nej, jag är my niggas nu. Men mannen, ni kan inte slå så hårt mannen. Skojar med mig. Bror. Hey, Det sit your ass down. Det känns som att man får en fucking basebollträ i huvudet. No, the baseball. Ready, go! Vad var det där för ljud? Du var det? Kom här boy. Kom här boy. Han sitter där och försöker leka locket bara. Get out of here! Lyssna, det här är en av mina tittare i No Mercy man, No Mercy. Welcome to the Ibra show bro! You know what? Welcome to the team. Okay? But your ass gonna go down today. Bring your head here. Bring that ass! Oh, hey. Why are you running? Why are you running? Hey, come here. We don't play that gay shit, okay? Why are you running? Huh? Why are you running? Ey bror, vad kan du? Why are you running? But I got that. Oh, jag visste inte. I don't give a fuck, nigga. Han fuckade mitt huvud här. Killen fick ont, man han vill inte synas på video. Mamma, det var kan. Nigga, who give a fuck? Bring your motherfucking head here, man. Han säger kanten.
Kom. Kände den. Sträck på det, bror. Sträck på det. Mamma, Nej, boom! kolla inte på mig då. Kolla inte på... That's me! Lugna ner dig, kanske drev. Bro, den här killen fuckade min Mannen, ni har maxat mig, mannen. Vi två blev maxade. Jag ser. Men nu blev vi maxade mer än mig. Jeremy och jag är starka. Ska vi överraska? Jeremy har inte blivit... Jeremy och Ibram, mannen. Vi kör lite. Ändra denna. Ja, ändra denna. Hud. Try to have hud challenge. Alltså, Vi hud. tar... Kör. Right, look at this camera. Come here. Sätt dig ner. Look at this. Han missar walla. Det är om du är snäll där, du är död så du vet. Maniga. Säg till dig maniga, tror du han är snäll. Subscribe in the video, man. Juice för en till träff. Hell no. Gang bang, gotta pay the price. Hit a nigga with a 40 cents, better make his ass do 40 flips. Hey yo, who made this burger, man? Who made this burger, dog? Who made this burger, man? I know y'all hear me. Hey, who made the burger? Jason and Mike back there. Jason, you killing it, man. Hey. Mike, who made the burger, dog? Vet du länge jag väntat för någon ska skratta så jag kan skratta? Oh shit! Det där kolla på honom bror, kolla på honom. Jag vet inte, kolla på honom. Han kommer så här långsamt. Slow push. Get your ass here. Give me a hand. Lyssna, ta inte spel. Om du tar kanten börjar jag sapa mamma. Vi har problem, alltså nej. Det där var inte kant. Nej, jag har faktiskt inte någonting kvar. Nej, kör lite. Kör. Det där lät... Samma sak! You don't give a fuck, man! Jag trodde att du skulle svimma alltså. Bror, det gör ont alltså. Alltså, det gör ont. Är du redo? Jag spelar av videon. Så skratta inte, okej? Gör det. Den här videon var faktiskt en av de roligaste jag sett. Är du med eller? Är du redo? Ready. He's gonna die today! This nigga gonna die today! You're gonna die today! Nigga gonna die today! Jag ville dö av skratt men jag ska vara tyst. Eller vill du gå den här gången? Jag kan få på det. Kom igen, give me it. Aj brorsan! Don't play with niggas, man. Don't play with niggas. Kör! Gör det. Han slog mig också, mannen. Sparkmål! Ey bro, alltså ey! Sluta med kanten mannen! Ey, Sit your ass down! Sit your ass down! Bro! Your brother talking to you! Du ska sitta! Jag skiter i att du ska sitta! Och om du slår med kanten jag sa på mamma, ey du får vatten i ansiktet. What the fuck you gonna do? Ja, jag kommer kasta vatten. Nej, ingen kant bro. Ingen kant. Who the fuck is this nigga? I don't give a fuck about you, nigga! I don't give a fuck about you! You call me here gay. Uh-oh. I swear to God, you're gonna die today.
Nej, inte där bror. Jag kan inte hålla mig för nej. Du måste kunna hålla dig. Innan ni slår bror, snälla spola fram där. Men jag kan inte hålla mig. Jag kan inte hålla mig bror. Kolla på. Och sen kolla. Jag bara le också. Nigga is not down. What the fuck is that? Hey, vi får inte glömma. Hey, kom. Så, det ska gå snabbt. Oh shit! Bra, du slår mig också bror. Den här niggan här på mellan, den slår mig också. You dead. Ugly as shit, long giraffe neck ass nigga neck so long you can touch the sky with that shit. Old butt cheek nose ass boy, fuck out of here. Who the hell plugged a charger in the nose with yo? If you the plug, I'm the source face ass. And you look like a knockoff tiger nigga. Rack city bitch, rack city bitch mouth. Jag blir roastad man. Lyssna nu. Han blir roastad av hans mobil. Hallå, vi hörde för fast ingen ville skratta. Om du inte förstår. Ugly as shit, long giraffe neck ass nigga neck so long you can touch the sky with that shit. Old butt cheek nose ass boy, fuck out of here. Who the hell plugged a charger in the nose with yo? If you the plug, I'm the source face ass. And you look like a knockoff tiger nigga. You look like a knockoff tiger. Rack city bitch, rack city bitch mouth ass. I should keep flaming yo big dumb. Snabba. Kom igen bror. What is this? I'm at work. Not today. You not at work. You I'm at work. Who's watching you, man? Wow. Do y'all see this? Excuse me. What is going on here? So you might as well. What is going on? I can't watch him. I'm at work. I'm at work. I can't watch him. You're gonna make me lose my job, man. Like, yo, I just got this job. Like, yo, I can't watch him, man. Well, wow. I don't want to tell you because I gotta go. So. I can't watch him right now. Yeah, I gotta go. Bye. I can't. Wow. Did she just really drop that baby off and took off running? Wow. You. Han började. Okej, vi måste se det här. Nej, du ska få din straff. Lyssna alltså, jag har varit jätteelak men jag ska fortsätta nigga. I don't give a fuck. Hej, vänta, han har spelat ut. Men det var efter honom. Det var efter honom. Det är han som började alltid. Yeah, barbecue. I don't give a fuck how much they cost or what's the name of them. The front of them boots sharp than a motherfucker. Shannon Sharp boot ass. Your ass got on some skinny toe chicken nugget slices. Your ass got on some Idaho potato peelers. You can spread pizza. Okay, my nigga. I got you, nigga. Det var det du fattade inte. Nej, I got you, nigga. Bro, I got you. You don't worry about it, man. Don't worry about it. Sluta vara så dramatisk. Don't worry about it, man. Don't worry about it, man. Don't worry about it, man. Det var nacken. I don't care. Vadå you don't care? Han gav mig det där. Vadå jag gav dig det där? Du puttar mig själv. Ska jag göra så här? Men du sitter. Alltså mannen. Han sitter nära mig. Fuck that. Stand on this
Mannen, tycker mannen, det är inte så kul det sa. Bete dig. I love you boy. Okej, hej. Sista videon. Vi ska avsluta det med den här videon. Sista videon. Peanut butter on a cracker and slit a motherfucker throat with the tip of them bitches. Butcher knife boot ass boy. The way you standing right now and the way your boot look, it look like you pointing the motherfucker in the right direction. Compass boot ass, GPS boot ass. This bitch look like the hands on the world's largest clock. It is currently 4:35 p.m. Feet ass, boy. Your ass got on some Pinocchio 11s, boy. You can slide the front of them. Hey, sit your ass down. What? Pinocchio 11? Man, wait a minute. Wait a minute. Pinocchio 11. Kan du bara kolla klart? Vi kollar klart. You can pick a cord out the crack of the concrete with the front of them bitch. You can dial out of the country phone number with the tip of them boots, boy. Peter Pan boot ass, Jeff Hardy boot ass, Undertaker boot ass, Hansel and Gretel boot ass, Batman and Robin boot ass. Matter of fact, your ass Barbecue! Batman borde! Lyssna, ge mig där mannen. Men låt oss kolla klart så kan vi slå här för det är ändå sista videon. Vill du vila huvudet lite eller? Walla den är skitvarm alltså. Walla jag måste kolla om den är yeah, barbecue. I don't give a fuck how much they cost or what's the name of them. The front of them boots sharp than a motherfucker. Shannon Sharp boot ass. Your ass got on some skinny toe chicken nugget slices. Your ass got on some Idaho potato peelers. You can spread peanut butter on a cracker and slit a motherfucker throat with the tip of them bitches. Butcher knife boot ass, boy. The way you standing right now and the way your boot look, it look like you pointing the motherfucker in the right direction. GPS boot ass. This bitch look like the hands on the world's largest clock. It is currently 4:35 p.m. Feet ass, boy. Your ass got on some Pinocchio 11s, boy. You can slide the front of them boots through the credit card machine. You can pick a cord out the crack of the concrete with the front of them bitch. You can dial out of the country phone number with the tip of them boots, boy. Peter Pan boot ass, Jeff Hardy boot ass, Undertaker boot ass, Hansel and Gretel boot ass, Batman and Robin boot ass. Your ass got on some Lithuanian possum hunters. Matter of fact, your ass point criminals out of the lineup at the county jail with the tip of them bitches. Outside this motherfucker acting like he don't know where I am. You don't know where I am? Han är död! Han är killen är död! Det är ändå över nu så Chris ska bara få stryk men vi måste kolla klart på det här. Vi måste kolla det här. Kolla klart på det, vi ger honom stryk. Det syns att killen kan inte engelska, du vet, han förstår inte. Jag förstår inte allt, jag förstår bara lite. Vänta, ge mig så vi kan kolla resten av videon. Ja. Fången ser dålig ut här. Du är inte snäll, alla vet det. Du är inte snäll. Bara för det fucking like och subscribe alltså. Jag fick ont mannen. Låt mig visa det här för dig, låt mig visa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nej tack jag gör det. Men låt mig se där. Okej, jag är inte med längre. Akta mannen. Nej, jag tar över din plats. Jag stoppar rekorden. Vänta, jag ska avsluta mannen. Kom hit mannen. Jo, det var det för idag. Jag hoppas att ni tyckte om part 2, okej? För det här var eld alltså. Som tur är, jag har med mig en promenation. Tack för att du kom förbi, jag har mina vänner med mig. Innan han säger, om ni vill ha part 3, jag hämtar en ny innan han säger. Så det var det för idag, peace!